Då är det vittnesförhör med Rickard Karlsson och det inleds av åklagaren. Varsågod. Tack så mycket. Hör du mig, Rickard? Jajamän. Bra. Du är kallad för... Bilden. Förlåt. Så, varsågod. Tack. Du är kallad för att höras gällande en husrannsakan som du var med och genomförde den 18 november förra året i Hovmantorp. Ja. Du känner till den husrannsakan? Ja, jag känner till den. Minns den? Ja, hyggligt. Ja. Berätta för oss om hur det gick till när ni kom fram till adressen, bostaden, om ni gjorde några fynd och vad för något i så fall. Ja, jag jobbar ju som hundförare och biträder på de här husrannsakningarna. Vi kom till adressen där, så var väl, vad jag förstår, pappan hemma. Han öppnade dörren och vi hade ju husrannsakan i ett av rummen där. Tillhörde en flicka. Vi började i husrannsakan i det rummet och anträffade den här pistolen i en väska. Och, ja, jag vet inte vad du... Kan du minnas mer exakt om hur pistolen, du sa, i en väska, var det bara så eller? Nej, vad jag minns så låg den invirad i en handduk och i en plastpåse och sen ytterligare någon tygpåse och sen var den i en svart sportbag och den låg på golvet. Ja, bland andra kläder kan man säga, ett typiskt tonårsrum med kläder på golvet och så, ja, där anträffas den. Okej, så om man tar det bakvänt så att säga, det du ser där inne på rummet och går fram och tittar i, där är en sportbag och så tittar du i den och i bagen ligger det en tygpåse. Ja. I tygpåsen ligger det en plastpåse. Yeah. I plastpåsen ligger det en handduk. Yeah. Och i handduken ligger det ett vapen. Ja, yeah. Det stämmer. Okej. Och då lät du det, stappade du tillbaka det som det var eller flyttade du någonting på det? Jag öppnade den här och sen var min hund där och nosade på vapnet. Och sen gick jag ju därifrån och sen tog ju de andra över och vi avbröt husrannsakan för att teknikerna skulle komma. Ja, precis. Och då har... Jag vet inte hur, om de la tillbaka det i väskan eller om de om det lät det ligga öppet som vi... Ja. Nej. Vidare nu. Om jag bara visar en bild från när teknikerna varit på platsen och gjort en brottsplatsundersökning. Absolut. Fotodokumenterat. Ja. Vilken sida är den? Då är detta på sidan 404. Ser du den här bilden, Rickard? Ja, jag ser den. Jag vill minnas att väskan låg till höger om klädställningen när vi anträffade den. Där, ja. Där vi pekar nu. Ja. Och sen flyttade vi den när vi tittade i den, så att säga. Ja. Och här uppe på sängen har det pekat ut pilar G003. Så att det var den här påsen ligger uppe på sängen. Men det var inte så du anträffade, eller? Nej, då låg allting i den här svarta väskan. Ja. Okej. Okay. Ja, tack Rickard. Det var bara de enkla frågorna jag hade. Absolut. Mm. Inga ytterligare frågor från åklagaren. Då ska vi se om någon har försvarat några frågor. Nej, tack. Ja, advokat Sökfors. Hejsan, Rickard. Hej, hej. Du hör mig? Jag hör dig, ja. Bra. Jag tänker så här, i vapenlagen, i 1a-paragrafen, så finns det kvalificeringspunkter som gör att ett vapenbrott blir grovt. Där i punkten 4... så säger man att om ett vapen har innehavts i en sån miljö att det typiskt sett kan befaras komma till brottslig användning, så ska det därmed anses vara grovt. Skulle du säga att det här hemmet i Hovmantorp och det här flickrummet är en sån miljö, typiskt sett? Du har ju varit där, menar jag. Ja, det är en vanlig villa. En vanlig villa?
ett vanligt hem för en vanlig familj. Ja. Ja. Tack. Mm. Nej, ytterligare frågor? Nej, tack. Nej, tack. Då är förhöret slut.